Ja, hej och välkommen tillbaka med Anders. Hur man bygger en bandsåg. Del 8, tror jag det är. Ja. Som ni ser har jag vänt på den här. Dels har han stått med den där sidan neråt. Och svetsat lite på alla sidor. Och sen har jag vänt den som han står nu. Och så har jag, vi ska titta lite närmare väl. Titta här. Han rullar hur lätt som helst. Vi ska titta lite. Det syns väl knappt hela skapelsen. En duktig sågbock. Vi ska titta nere här hur jag har gjort. Det är ju de här fyrkantrören i botten, de här 80 rören, som kommer att sitta här senare. De har jag lagt ut på golvet och pallat upp dem efter långpasset, så det är absolut plant runt om. För då satt ju inte de här på. Det skulle jag ju sätta på i det här skedet, sa jag ju. Så då när jag får de där plana efter passet, då la jag dit de här och sen lyfte jag på hela sågbocken uppe på. Har det då varit så att ett av benen har varit kortare än det andra eller längre, så har han kunnat stått och vicka så här. Men nu var det så precis, så det gjorde han faktiskt inte. Och då ville jag sätta fast de här, för då vet jag att de här hjulbalkarna är parallella. För när vi ställer han på den riktiga rälsen, då får det inte vara så han står på tre hjul och hickar. Så på det viset, det var därför jag inte satt dit dem där när han låg, för då är det svårt att kolla det. Men nu vet jag att det där är dit satt, så de är i linje. Och de här fyrkantrören har jag inte glömt, och de trädde jag på innan jag svetsade det här då. Så de sitter där de är. I nästa skede ska vi då lyfta ner han på golvet. För nu behöver jag nämligen de här som han står på. Så jag ska svetsa runt det där bara. Det är bara det kvar. Och så kan vi ta bort alla såna här strävor. Då får vi se. Nu mätte jag ju noga, det är ju viktigt. Jag mätte ju så de är parallella med varandra. Så han inte är bredare bak och smalare fram eller något sånt. Utan nu är de exakt parallella. Och sen har vi ju lite glappt i hjulen där. Så det funkar bra. Och han rullar väldigt lätt. Och vad är då det här då? Ja, det där är bara något tillfälligt. För jag har nämligen haft... Jag baxade hit den här hela bocken först. Sen hissade jag upp han med domkraften. Och så vägde jag av ett rör först. Och så sköt jag under. Ja, släppte ner han då. Den där tälfen jag har i taket, han lyfter liksom bara rakt upp på stället. Så det, nej. Jag häftar dit den här bara, så kan jag lyfta han. Och det blir samma visa nu då. Sen flyttar jag det där och så jag har gjort lika på bägge sidor. Och nu gör jag det här baklänges. Så nu hissar jag upp den här under. Så får vi släppa den. Ja, hissa upp den så jag får bort röret. Och släppa ner på golvet. Men ja, det var en detalj till jag tänkte för det här med att hushålla med material. Ni ska få se här. De där, här uppe. Två förstyrningar i hörna. Nu snackar vi om att ta vara på material. Det var två bitar på 280 långa kvar. De kapar jag i 45 graders vinkel. Och så satte jag ihop dem. Så utav ett 280 mm rör fick jag alltså två stycken på 350 istället. Om man gör enligt de här bilderna som ni ser här. Såg av den där i 45 graders vinkel och svetsade på den i andra änden. På det viset vart han lite längre. Och då är det absolut noll i spill. Men vi ska ta och försöka få ner den här på backen.
Nu får man tänka så att det ska finnas utrymme att släppa ner den också. Jag tror vi klarar oss med en nu. Nu är det lite bredare i foten på. Så där. Kilo väger han ju. Alltihopa. Läcka. Eller också är han väl uppe så högt det går då. Ja, det var bara den översta biten. Han var så högt upp så han går inte nu mer. Så där då. Och det är ett rör som inte passar heller. Så där. Och nu står han däremot och vickar, för det här golvet är ju inte plant. Så där. Nu står han ju på golvet i alla fall. Och då kan jag vrida på han och greja så jag kan rulla fram här så jag når med svetsen överallt. Men de här är påträdda. Och det blir väl nästa steg nu då. Att vi ska ha dit dem där. Men det ska ju nämligen på lite grejer på de här. Ja, de här som ligger här. Så vi ska gå bort till kardtavlan och titta. Som ni ser på den här bilden så har jag flyttat ner lagerbockarna där de ska sitta. De stod bara ditställda. Det var bara för att illustrera. Eller ja. Men när man tänker efter lite så ska vi ha dem på undersidan. Och varför det? Och det där är ju, det sitter ju två lagerbockar där som heter UCP-208. Och de ser ut så här i verkligheten. Två där och två den där. Och den delen ska ju gå och dra ur och i och spänna bandet med. Men varför sitter de på undersidan? Jo, om vi tänker oss att vi har en balk. De där golv, som låg på golvet nu. 280 rör. Och här sticker det. Här är det inuti då. Om vi har lagerbocken så han står uppåt så här. Med hålet där. Och lika här uppe. Så betyder det att det kommer ett hjul här som jag också kommer till snart. Och ett hjul där. Då har vi från centrum på hålet och ner så hög som lagerbocken är. Så är det alltså 50 från centrum och ner till foten på den. Så om vi då tar 50 ner dit. Och sen har vi ett 80 rör. Plus 80. Som är det där röret. Då är det inte så mycket kvar. För det här hjulet är 500. Jag kommer till dem snart. 500 i diameter. Det betyder att det är 250 så här på radien.
Och tar vi då 250 minus 130, ja, vad är det då? Det är 120 kvar. Då kan vi inte såga något tjockare, för bandet går ju nämligen här. Då kan inte vi såga något tjockare än 120, om jag nu räknar rätt. Men ja, ni förstår vad jag menar. Om vi då vänder dem där neråt istället, då kommer ju hjulet här nere då istället. Och där är axeln i centrum. Då har vi ju 250 upp dit. Plus att lagerbocken bygger upp. Eller ja, han bygger ner i det här fallet nu då. Så centrum på lagerbocken är 50 mm under den här. Och sen är radien 250. Då kan vi alltså såga här nere. Teoretiskt 300. Det är ju en vital skillnad. Så det får man tänka på. Det är ju inte bara att det här kan inte vara för liten diameter som helst. För du kan inte böja bandet hur tvärt som helst. Utan det är ju också för att komma förbi den här balken som vi inte slipper undan. Ja, här har vi då en remskiva. Som ni vet, kan ni ha remskivor så kan ni höra av er. För jag har flera ton hemma. Det här kommer ju från Kina. Det är fosfaterade gjutjärnsskivor, balanserade och går hur fint, det är riktiga grejer. Men den här är bara 300 i diameter. Och så stora som 500 har jag inte. Men snart, eller snart och snart, det dröjer cirka 3 månader. Bara för att om ni, ja, de heter SPA. Det betyder att det är A spår och 300-1. Den är 300 i diameter och har ett spår. Annars heter de 302 om det är två spår och så vidare. SPA, det är modellen. Och jag har både SPA och SPB har jag också. Då är det bredare rem, då är det ju B-spår här. A-spår är 13 mm här uppe och B-spår är 17 mm. Och de ser ut på det här viset. Och då beror det på vad man ska ha för axel i. Som de ska passa på. Därför är de gjorda så här. Så remskivan är lika. Sen har jag 1 ton med såna här bussningar som man stoppar i här. Om du ska ha för 20 mm axel eller 50 mm axel eller 32 axel eller alla millimeter som finns. Ja, inte alla, men det finns en hel hög. Det är ju ett smart sätt för istället för att göra en remskiva med 20, en remskiva med 22, en remskiva med 24, en remskiva med 25 och så vidare. Nu spökar det. Ja, det är hustomt. Jo, på det viset har de ju gjort så här, så man byter bara centrum. Annars, det är ju nog stort sortiment ändå. Men ni kan ju gå ut själva och så googlar ni på SPA 500-1. De kostar åtminstone 3000 kronor styck. Plus bussningen som kostar då ja, 300-400 spänn. Lite beroende på vad man hittar på för någonting. Och ja, jag säljer ju som sagt såna här om ni tittar på backa.se. Så finns det en hel röst med remskiv. En och två och tre och spåriga och fyrspåriga B och olika sorter. Men jag har som sagt inte 500-1. Så därför har jag beställt nu i denna stund 20 stycken. 500 gånger en ifrån Kina. Där kostar de ju en bråkdel om vad de gör här. Nu är det ju naturligtvis att de där ska hem ifrån Kina. Och jag har ingen lust att åka dit med släpvagn och hämta dem. Utan det kommer på sjöfrakt. Så det kommer att dröja ett tag. Men vi har ju en hel del att göra innan dess. Men ni kan ju gå ut och titta. Och jag kommer inte upp i några sådana där priser som det är på nätet om man letar efter en SPA 500. Ni kan ju titta. De ligger i kring 3 och 3,5 tusen plus bussningen.
Ja, som ni ser här på den här. Nu blir det ju ihop med att filmen kommer ut, så finns, tillkommer det ju ritningar i den där mappen. Som, ja, ni har en länk under i beskrivningen. Där lägger jag in alla ritningar som kommer efterhand. Nu är vi här. Det här ska föreställa en lagerbock på 280. Och ja, ja, det är ju bara att göra efter det här. Så jag har plockat fram så ni ser lite mer i verkligheten. Jag har nu, man kan ju ta en hel plåt om man har det. Nu hade jag plattjärn som är 100x10. Så sådana har jag ritat dem. Och då lägger man dem, om vi säger att vi lägger dem jämst med bänken här då. Så där. Så ska vi ha 250 brett utvändigt. Ja. Ungefär så där då. Och sen kommer det att stå en lagerbock där. Han står jämst med på den där. Jämst med plattjärnet på den där sidan. Och jämst med på den här sidan. Bara för att jag vill ha ett långt avstånd emellan. Jag har sett de som sätter lagerbockarna för tätt ihop. Och om du tänker en axel rakt igenom här nu. Här är axeln. Som går rakt igenom bägge. Och så ska vi ha en 500 remskiva här. Som ska spänna bandet. Så blir det en fruktansvärd brytning på de här. Om de sitter för tätt. De blir betydligt mycket starkare. Om man kan få isär dem lite. Och det har ju ingen som helst betydelse. För det finns ju plats för det. Så här emellan kommer ju rören att gå. Eller ja, på undersidan. Nu är de här upp och ner. Ja, rören blir på ovansidan. De här ska vara på undersidan. Ja. Och då ska vi alltså borra hål i de där. Och sen har jag tagit så här. Vi ska svetsa dit den här. Och en där. Och en där. Och en där. Jag tar en dubbla muttrar så blir det lite mer gäng. För de här måste vi ju kunna skjuta så här. För att få axlarna parallella med varandra. Det är ju, ja, det går inte annars. Då hoppar ju bandet av. Så det där måste man kunna justera in exakt. Så nu ska jag borra hål i de här. Så vi kan skruva fast dem. Och faktum är att det är faktiskt. Det här är M16. M12. Det här är M12 i de här. Och de blir ju väldigt glappa. Så nu tar vi M16 i de där. Och det blir bara fjädrar och eller brickor och muttrar här på. Det behöver inte gänga här utan vi får muttrar på undersidan. Eller om vi säger upp på översidan, för det här är ju nämligen upp och ner. Så jag ska borra 4 hål i de här. Och så 2 plattjärn till likadant. Och sen ska vi svetsa på muttrarna. När löven börjat falla och mörkret lika så, man saknar den där himlen som brukar vara blå. Det susar ut i träden och kylan kryper in, och helst vill man lägga sig under filten sin. Dagarna blir korta och lusten finns sig kvar. Då ska du lyssna här för du ska få mitt enkla svar. Ta och skaffa dig ett sågverk. Ta och skaffa dig ett sågverk. Om vi känner oss panka kan vi alltid ta en planka. För ett sågverk är ju alltid bra att ha.
regnar hela tiden, allt ska under tak. Att däcken ska bytas är också en sak. Lika tråkigt och besvärligt varendaste gång. Så lyssna på lösningen ifrån denna sång. Ta och skaffa dig ett sågverk, ta och skaffa dig ett sågverk. Om vi känner oss panka kan vi alltid ta en planka. För ett sågverk är ju alltid bra att ha. Allt ska under tak. Att däcken ska bytas är också en sak. Lika tråkigt och besvärligt varendaste gång. Så lyssna på lösningen ifrån denna sång. Ta och skaffa dig ett sågverk, ta och skaffa dig ett sågverk. Om vi känner oss panka kan vi alltid ta en planka. För ett sågverk är ju alltid bra att ha. Så där ser de ut när bultarna är påsvetsade. Och jag har skruvat ur dem där, och så får man ju dra i en gängtapp, för det blir ju alltid, det krymper och slår sig lite och dras och grejer. Så nu går de så fint så. Så då kan vi ju alltså justera den här lagerbocken hit eller dit. Släppa lite på den där och så skruva den åt det hållet. För det där, när vi ställer in axlarna, det måste ju vara precis. Det är de. Nu vänder vi oss om så ska ni se vad jag har gjort här. Här har jag då trätt på de här, det som jag kallar för 300 rören. Det är ju, jag har sagt det flera, jag kanske inte var så tydlig med det. Men det är ju de här, de är 300 långa som ska glida utanpå den här. Så de har jag satt dit nu, och sen har jag punktat på ett fyrkantsrör ner här. Och satt i det där i det här röret som ska glida upp och ner. Så jag fick de här på samma höjd. Och det, alltså nu spelar det ingen roll vilken höjd. Utan nu vart det lagom arbetsställning för mig. Så de här två rören sitter lika högt. Sen på det har jag satt fast ett vinkeljärn med en tving. Bara för i varje ände. Bara för att jag skulle kunna lägga upp de här två löst och justera in dem. Så nu är det ett på varje sida av de här 1800 rören. Av någon anledning är det här 1800 och det här vart 1820, så det här bakersta är 20 mm längre av någon anledning. Ja, men det spelar ingen roll. Sen sitter de jämst med här ute, och nu har jag lagt långpasset här på fötterna. Och här är det precis i våg. Och sen har jag lyft upp det så jag har den här också precis i våg. Och den här. Så jag har lagt passet i kors med den här. Så nu sitter de, dels så ligger de på vinkeljärnen som sitter med en tving. Och sen har jag buntat ihop dem. Ja, alla tre liksom. Med de här tvingarna. Så nu ramlar de inte ner. Och i det här fallet blev de 50 mm ovanför, ja, upp till överkanten. Och det tror jag, jag vet inte, det har nog ingen kemisk betydelse. Det här kommer jag att slå i här nere. Så, men det får vi ju sätta några stoppar sen så man inte kör ner bandet i de här. Eller något sånt där. Och lycka upp till. Men när det nu sitter på det här viset så har jag försökt att fått. Jag har haft små plåtar och kila ner på alla sidorna. Så röret sitter liksom. Så det inte sitter förskjutet åt det där hållet på den där sidan. Åt andra hållet på den andra sidan. Utan nu är de liksom centrerade på det här inneröret. På båda sidorna. Så här ska jag ta och svetsa fast alltihopa nu då i
man ska sätta upp det så här först och sen tar man en liten kaffepaus och funderar innan man svetsar. Men jag tror att det blir bra så här. Jag svetsar allt ihop de här två rören med den här holken som glider upp och ner på bägge sidorna. Och i nästa skede då ska ju den där plattan med lagerbockar på. Där. Om ni lade märke till dem där. Ja, jag glömde att säga det att som ni ser så har jag lagt dit en liten bit emellan här och punktat fast. Bara för att det skulle liksom och korsmäta mellan hålen så de är i vinkel och så vidare. Det är lättare att hålla på med än att ha två lösa. Så de där, men ja, de där kan ju sitta kvar. Det spelar ju ingen roll. De blir ju mitt under lagerbockarna. Så de är ju inte i vägen. Men det var liksom enklare att få dem i vinkel. Och i den här änden så sitter rören som sagt jäms med bara. Så nu ska jag ta och svetsa här det jag kommer åt. Och sen ska jag gå ut och leta på det här gamla 70-röret jag har kvar. Så vi ser till att det går in i. För jag har inte någon färdig längd på det där än. Men den här lagerplattan här. Den kommer ju att komma längre ut på den här sidan. Bara för att. Om vi tänker oss det blir två rör här och så plattan här. Eller ja, på undersidan då. Men här emellan och ut. Ska jag ha en sån här liten, ja, en toms domkraft eller jag vet inte vad de där små är. En liten korten som ska ligga ner. Ja, en sån här. En sån här som kommer att ligga där. Någonting sånt här då. Och gärna vill jag ha en kortare, så kort som möjligt. Som jag ska spänna bandet med. Och de här, de går ju inte liggande så vidare du inte har pumpen neråt. Så det är att tänka på. Men då är det ingenting, då sitter ju lagerbockarna på undersidan. Och här kommer man att klämma ut. Så han klämmer emot det här och så blir det ju någon form av platta emot på den här delen som går inuti också. Ja, det tror jag får avsluta det här avsnittet. Ja, jag har ju lite pyssel här som jag har visat. Och sen blir det väl så att man får vända på den här igen och fortsätta upp och ner. Och det blir säkert något mer som vi behöver lägga ner den på för jag ska nå upp och så vidare. Men det går väl på något vis. Han blir ju tyngre och tyngre. 130 kilo vägde han utan de här två. Så ja, lite värre kommer han att bli. Men ja, vi har ju passerat 15 000 förresten. Och det ska ni ha så mycket tack för det beror ju alldeles på er. Och är det någon som inte har prenumererat än så är det bara att klicka där nere. Då kommer det notiser om nya filmer. Och det kostar ingenting. Så ni inte missar någon fortsättning på det här. Och det ligger som sagt spellistor där och om det kommer in några nya ritningar så ramlar de in i beskrivningen under där. I den där mappen. Ja, det var väl allt för idag. Ha det så bra så hörs vi. Hej.